Hermelinen, det här är Olof Tore 2. Vi har fortfarande en trasig bil vid Östertörnsbron och helt stilla stående kö. Vi uppmanar folk att återvända till sina evakueringsplatser. Kom. Hermelinen, Hermelinen, vi har inkommande eld. Riktning syd, bekräfta visuellt. Nu det. Helvete. Vad i helvete? Blomberg, position höger. Ladda pansarskott. Eld. Hermelinen, vi tar ställning i skogen nära brons sydända. Vi har inkommande eld. Vi har slut. Uppfattat, skvaden. Fientlig eldgivning vid östra porten besvarar. Observera, vår beredskap är undermålig. Huvuddelen av bataljonen har ännu inte rapporterat in. Fiende siktad även med södra skjutfältet nu. Okänd angripare, det är... Det ser ut som någon form av obemannade stridsmaskiner. De har nått radiomasten. Vi kan inte hålla dem tillbaka. Jag och grabbarna skulle vilja rapportera att vi påträffat och nedkämpat en grupp av de ryska robotarna. Vi bestämde oss att det bästa vore nog om vi tog oss an ryssen på egen hand. Både jag och Georg var med i finska frivilligkåren under kriget. Hur då, vi kan våra grejer. På den tiden hade kommunisterna förstås inte de här robotarna. Nåväl, vi lyckades lägga oss i bakhåll utanför beredskapsförrådet i Stenmyraberget. De var förbaskat många, men vi lyckades lura in dem i förrådet och stänga porten. Vi använde Helges gamla sjökvistgevär för att barrikadera den. Synd på så fint arvegods. Men han klarade sig inte, så det kändes rätt att han, så att säga, fick sista ordet.